Det jag gör här är att jag ska titta på ett koordinatsystem och markera området vars area kan beräknas av den här integralen. Jag tittar på integranden och upptäcker att det här är en rät linje som har ett M-värde som är 3 och en lutning som är 1. Så jag kan rita den där punkten och så kan jag rita den där punkten och med hjälp av dem så kan jag dra en linje som ser ut så där. Så. Så drar jag den då åt andra hållet. Sådär. Och sen nu ska jag markera den här arean då eh, som jag kan beräkna. Och arean den är då från minus ett. Så där är arean från minus ett till den här linjen. Och till ett där. Och till linjen sådär. Och arean blir då det här området. Så Så då tar vi och ritar här då. Det där är arean. Så markerar i figuren på något sätt vilken, vilket område det är. Och det är det här området. då.